Nu tänkte jag svara på första delen av frågestunden. Jag har redan fått 746 kommentarer, så jag känner att hela det börjar nu. Och som sagt så kommer inte den här videon vara speciellt bra redigerad. Utan jag kommer bara läsa frågorna och säga mitt svar helt enkelt. Hur länge har du hållit på med YouTube? Jag vet faktiskt inte riktigt. Det är jättesvårt att säga, för jag har liksom haft pauser ibland och typ... jag vet inte när jag liksom började. För att min första video som jag har uppe på YouTube, det var inte min första video. Jag har liksom raderat massa videos, så att jag vet faktiskt inte. Hur lång är du? Jag är 1,68 tror jag. Och hur mycket väger du? Jag väger typ 40... någonting. Någonting 40, för att jag... alltså jag väger mig inte. Jag bryr mig inte om vad jag väger. Så länge jag liksom är nöjd med min kropp, så spelar det ingen roll vad man väger, tycker jag. Justin Bieber eller One Direction? One Direction. Är din bror äldre eller yngre än dig? Han är 1 år äldre. Fast nu är han 2, men det är bara för att inte jag har fyllt den. Kan du göra en video där du visar alla dina Victoria's Secret-produkter? Ja, det är väldigt efterfrågat, så jag ska fixa det. Vad tycker du om musikvideon till Best Song Ever? Jag tycker den är jätterolig. Favoritconcealer? Alltså jag vet inte. Jag har en del, men jag... alltså det är fortfarande ingen som jag tycker är skitbra. Men jag började använda min den här trion från Makeup Store igen, och den tycker jag är jättebra faktiskt. Gillar du kor? Nej. Gillar du Yohio? Inget fan av han direkt. Den enda låten jag har hört av han är den han hade på Melodifestivalen typ. Rakar du dina ben? Ja. Rakar du dina armar? Nej. Alltså jag rakar inte så här på armarna. Då får man ju typ svart stubb. Det är inte så fint, tycker jag. House tour? Ja, jag ska fixa det. Det är också jätte efterfrågat. Jag ska göra det på fredag tror jag. Eller lördag. Favoritartist? Alltså jag har typ ingen. Förut var det så här One Direction. Jag tycker fortfarande att de är bra, men jag är inte lika stort så här fan av dem längre. Jag vet inte, jag har ingen så här jätte... nej, jag har ingen. Kan du ha en fanträff i Sollentuna någon gång? Jag vet inte. Om jag skulle ha en sån här fanträff någon gång, så skulle det ha varit antingen i Gävle där jag bor, eller så skulle det ha varit i Stockholm. Två bästa mascaror. Jag tycker om min Telescopic mascara från L'Oreal. Och sen tycker jag om Benefits, The Real. Gillar du gurka? Yes. Favolåt. Jag tycker att One Directions nya låt är jättebra. Best Song Ever heter den. Och den är superbra. Favofilm. Det är Baksmällan 3 och Grown Ups 2. Alltså det är så här komedier, de är skitroliga. Favorit tv-program. Alltså tv-program. Jag tittar inte på tv så mycket, jag tittar mer på tv-serier. Men ja, tv-serier så är det Pretty Liars, Vampire Diaries, Lost, Gossip Girl, fast det har jag sett klart nu. Men typ dem. Födelsedag, 4 september. Smeknamn. Linsan. Nej, men jag kallades det förut, men jag har typ ingen smeknamn. Jag behöver ingen smeknamn, för att Lin är ju liksom redan kort nog. Så att. Hårfärg, den här. Ögonfärg, blå. Vad vill du bli kallad, Lin? Vad sover du på? Mage, rygg, sidan. Jag sover på alla kroppsdelar, typ. Alltså jag rullar runt. Jag ligger inte direkt så här på rygg hela natten, utan jag... ja, jag ligger inte still. Tycker du om att träffa nya människor? Absolut. Gillar du att bli fotad? Nej. Alltså, jag gillar att fota mig själv. Men jag gillar inte någon annan bara, le nu Lin! Jag bara, nej, det tycker jag inte om. Tycker du om att delta i skolshower? Nej. Gosh, no. Gillar du tävlingar? Visst. Ger du alltid 100% när du gör något? Nej. Jag ger inte direkt 100% nu. Jag sitter liksom bara och babblar. Vart bor du? Gävle. Har du något emot muslimer? Absolut inte. Bor du i Stockholm? Nej. Är Isabelle ett fint namn? Ja.
Visa ditt favoritläppbalsam. Jag kan inte gå och hämta det, men det är Nivea's Lip Butter och EOS läppbalsamanna. EOS läppbalsamen, kanske man säger. Favoritgodis, jag älskar de här rosa skumgummibananerna, de här som är lite sura, och så tycker jag om körsbär, och så tycker jag om, det är typ de två favorit. Är du tillsammans med någon? Nej. Om du var en kaka, vem skulle du helst vilja bli uppäten av? Kan du göra smoothie challenge? Visst. Skulle du kunna vara kompis med några av dina fans? Absolut. Gillar du Miss Lisabelle? Ja då. Hur började du med YouTube? Jag bloggade och så ville jag ha någonstans att lägga upp mina videobloggar. Så då valde jag YouTube och sen så började jag med YouTube som en egen grej. Vilken kamera filmar du med? Canon EOS 600D eller... Nu är det här en amerikansk kamera så att den heter EOS Rebel T3i, men det är samma som 600D. Mascara eller eyeliner? Mascara. MAC eller Isadora? Isadora tror jag. Jag har hört att MAC inte är bra så jag har typ märkt det själv att jag har fått jättemycket så här finnar och sånt. Jag vet inte om det har varit för MAC-produkterna, det kan ha varit för något annat också. Men jag har hört att jättemånga som har sagt att MAC har så här jättedåliga ämnen eller man ska säga i sina produkter, så jag ska sluta använda MAC ett tag så ska vi se vad som händer med min hud. Men jag tar Isadora för jag har mest från Isadora och ja. Kollar du på Nelly Berntsons blogg? Nej. Känner du Juni Karlstoft? Jag vet inte om jag uttalar hennes efternamn rätt, men alltså jag har aldrig träffat henne, men jag har lite kontakt med henne så här på Kik och sånt. Vad gör om du får hatkommentarer? Jag bryr mig inte, jag raderar dem eller så skriver jag något kaxigt tillbaka. Ja, man ska inte göra det, jag vet, men jag är lite dålig på sånt, för att om någon försöker dissa mig, då vill jag dissa tillbaka. Men jag försöker lära mig att bara radera. Men jag bryr mig inte, alltså det. Jag tycker bara det är roligt när någon försöker trycka ner mig. Och de fattar inte att jag inte bryr mig ett skit, alltså. Visa den produkten du äger som du avskyr. Jag har ingen produkt som jag avskyr. Om jag avskyr någon produkt så slänger jag den. Jag har en video där du visar ditt hus. Jag ska singel. Ja, bästa sminkprodukt. Ingen aning. Jag har så många liksom. Det går inte att välja bara en. Tycker du att dina fans är jobbiga ibland? Nej, absolut inte. Bara när ni spammar. Men det är lugnt. Det är lugnt. Var köpte du ditt EOS Lip Balm i turkos i USA? Hur mycket kostade det i svenska kronor? Det kostade väl typ 40 spänn. Typ 50, 30. Ingen ordning. Det var del 1. Gilla för en del 2. Ni kan fortsätta ställa frågor antingen i den här videon eller i min frågestundsvideo då. Och jag börjar närma mig 14 000 prenumeranter, vilket är helt sjukt. Så jag tänkte undra om ni ville ha någon speciell challenge eller någon annan video som ni vill att jag ska göra när jag får 14 000 prenumeranter. Så ja, det var del 1. Det kommer fler. Puss hej!